Jag vill varna känsliga tittare. För det ni kommer få se kan få er att sätta kaffet i halsen, skicka kalla korar längs ryggraden och eventuellt få er att ifrågasätta hela er världsbild. Linda Snäcker, Vänsterpartiets rättspolitiska talesperson, har nu skaffat TikTok. Jag vet inte riktigt var jag ska börja. Att vänsterpartiets rättspolitiska talesperson dansar och gör slängkyssar till barn på tiktok är väl lite märkligt i sig. Slängkyssar till barn? Hon kanske borde börja jobba för centerpartiet istället. Men hon sitter också och läser en bok titulerad liten handbok i konsten att bli lesbisk En bok som lyfter frågor som Tänk om sexualiteten inte är statisk? Tänk om alla kvinnor kan finna sin inre flata? Då skulle bara en galning fortsätta att leva med män i ett ojämställt samhälle att Linda Snecker ogillar män, det är förvisso ingen nyhet. Hon har ju tidigare argumenterat i riksdagen för att alla män är potentiella våldtäktsmän. Vi kan inte se på dig om du är en våldtäktsman eller inte. Och därför förutsätter vi att alla män är våldtäktsmän. Men det mest märkliga här är ju att faktiskt att Linda Snecker är gift med en man. Samtidigt som hon läser en bok om hur man lyckas hitta sin inre flata. Det känns som att hon och hennes man snart kommer behöva ha ett ganska stelt samtal. Men det som är väsentligt för oss väljare att komma ihåg är att Linda Snecker är Vänsterpartiets rättspolitiska talesperson Hon har alltså ett av de tyngsta uppdragen man kan få inom ett parti Hon är alltså en avgörande röst när det kommer till rättspolitiska frågor såsom kriminalitet, brott och rättsväsende för Vänsterpartiet Hon är alltså en av de riksdagsledamöter med en lön på närmare 70 000 kronor i månaden som väljer att istället fianta sig på TikTok detta är personer som representerar Sveriges högsta parlamentariska grupp, både för oss och för omvärlden. De ska inbringa förtroende för vårt land och vad gör de? Jo, vissa väljer att dansa på TikTok och lära sig om sin sexualitet medan andra blir Youtubers. Hej Annie! Hon skulle förmodligen bli justitieminister om Vänsterpartiet någon gång kommer till makten. Linda Snecker, vars åtgärd för att komma åt problemen med överfyllda anstalter var att släppa ut brottslingar fria på våra gator. Jag vet inte vad ni tycker men om det är något Sverige inte behöver mer av så är det överbetalda politiker som dansar på TikTok.